Så för att vi har den öllna hjärtan välkommen till faktiskt Country Step of Tja. Ett dagen och tänkte hjärtan välkommen då det kommer in. Så får vi presentera och röpa navnet upp på öllum tøymum som spelar vi. Och vi börjar med linon Charlotta-prisen A. Av tulllinon Bjarne av Husabrek. Daniela Mariedötter. Fruja Olsen. Hanna Drell-Svang. Hakon Hanfors. Jens av Reine. Jonathan Teitsson Lennersen. Maja Johannesen. Ronja Iversen Lindenskog. Och Simon Churus. Och matchen till Lotta-prisen sitter Morsten Olsen Pettersen och Fritz Johansson. Och så har vi kommit till Lotta-prisen nummer 3. Att hundinån det Baldur Ottafjall. Fritz Johansson, Gotte Eliasen, Johanna Hammer, Karsten Aron Rasmussen, Christian Erland Jakobsen, Kristina Meyer Hansen, Melchior Nikodemsen, Rein Kristoffer Vansdal, Rein Holm Hansen, och Sölve Elvande Hammer. Och Borgsson Charlotta-prisen B, Sindre Borsen hos Pettersen. Och så är vi kommit till musabröder. Aran Nybo. Christian Klein Torstensson. Edith Damm. Elmar Melkerud Vandetoft. Estrid Holm. Hanna Jasmin Patavari. Ingon Rasmussen. Johannes Nicolas Jakobsen. Julia Westergaard Hansen. Karl Johansson. Lilian Muller. Ronja Heilisdötter. Ronja Huhamar. Snäbjörn Nybo. Sölja Högnadötter. Var Hansdötter. Victoria Lärtjene. Och Victoria Munk. Och Varsnål som Rösarbröder sitter är Lindklätt, Jorun Siversen, Anna Jakobsen och Helena Metzelslatter Katsberg. Och så vill jag höra till öll om att det vill standarder, men nu får vi öll samman att tryva i Tjåslandsjö.
Tusen takk for det. Og dommeren neste dag i høyda og Byrkjø Sandholm. Og Fritz Johansen. Gåa finale av Sandholm.
stellen zich vragen aan de automaat hij listen nu aan de Leo. Och så har han de Leo så kan man pergament samma vid söder i Äppelborgsköpen. Så till exempel att pergament samma vid skallan. Och det finns